Lennart. Vad har hänt? Jag tror det går Melodifestival alldeles nyss. Ja, den är över. Eller ja. Den är alla deltävlingar klara. Ja, för det var deltävling 5 nu sist. Den var deltävling 5 igår kväll. Ja. I Karlstad. Ja. Ska vi prata om programmet först? Eller ska vi prata om bidragen, hur resultatet? Jag tycker vi kan prata om programmet först. Ja. Ja. Är Melodifestivalen 2024 ett bra tv-program? Är det god underhållning? Jag gillar programledaren Anne, vad heter hon, Carina Berg. Ja, ja. Ja, alltså jag tycker det är höga toppar och djupa dalar. Ja, det är allt inte bra. Jag tycker att hyllningen till Fredrik Kempe var en hög topp. Ja, det var väldigt bra och ja. Han var ju värd priset. Mm. Ja. Med tanke på hur Thomas Gesson firades förra året, eller icke firades på något löjligt ja. Sätt med någon dumstrut på huvudet eller vad. Prata inte om det. Oh, nej, det var katastrof. Ja. Så här ska en hyllning gå till. Det var ju faktiskt lite, till och med lite rörande. För ja, att, han var lite rörd. Till och med i mitt gamla stenhjärta snurrade till där. Och man fick ju se vilken låtskatt han har haft. Fyra vinnare och 35 bidrag tror jag. Jag tycker det här momentet med de här som valts in i Hall of Fame är kul. Och det tycker jag de kan ha kvar. Men se till att göra någonting av det då. Ja, som nu är igår. Ja, faktiskt. Sen tycker jag att Björn Gustafsson var... vissa delar med honom var jättekul. Men den här sången han gjorde sin mormor eller farmor. Mormor, ja. För lång och för... Alltså, nej. Nej, det var pinsamt. Men de här intervjuade videorna han, eller videorna han var med i var jättebra. Ja, det var kul. Jag tycker även den här artistpresentationen med Kruna Berner och satt i en ring och typ gruppsamtal. Det var också lite kul. Terapisamtal. Det var en av artisterna där som kanske vann på grund av den intervjun. Ja, jag tror det. Annika. Ja, precis. Ja. Ska vi gå igenom resultatet? Absolut. Och när det gäller resultatet, Lennart, så kommer sist banne mig med Elektra. Ja, det var ju inte det vi trodde. Nej, och speciellt inte jag som hade förhoppningar om bättre placering. Men du trodde inte på det henne till final, det trodde jag faktiskt. Ja, nej, men alltså, jag hoppades väl bara att hon skulle. Men alltså, när man såg framträdandet, hörde hela låten så kände jag att, ja... Ja, för våra predictions baserade på en minut och det höll ju inte, va? Nej, det gjorde det inte. Och sen alltså, hon hade betalat 100 000 för den klänningen. Ja. Det undrar jag liksom. Jag tycker man kunde ha lagt de pengar på andra saker. Ja, för det var en gammal trasa. Nej, men nästan. Men jag förstår inte liksom grejen. Jag fattar inte. De kunde ha tagit den låten och gjort den lite mer tydlig på något sätt. Den kändes inte... Nej. Det var ingen hook. Jag gillade i början när hon hade sjungit Dansen i år. Och hade så här, hon kunde ha haft lite mer sådana referenser i låten. Så hade det blivit en mycket mer kul grej. Nu blev det liksom bara... Lite... Och sen sjunger ju inte hon heller. Nej. Det är ju liksom pratsång. Ja, det är det. Det var lite blasé i hela. Så jag förstår faktiskt att han kom sist. Ja. Och näst sist, eller vad kom då? Jo, då var det Kontrolla med... vad heter hon? Chelsea Mucho. Ja. Vi kan lära mig igår att hon inte mycket. Ja, och det förstår man väl också. Det var väl, jag tyckte hon var duktig. Hon var väldigt, kändes som en väldigt härlig människa. Ja, och vilken bra rytmisk sång egentligen. Men den höll ju inte hela vägen. Och vi hade ju egentligen tippat henne i botten. Det hade vi gjort. Fyra kom ju Jay Smith med Back to My Roots. Den hade vi tippat som trea faktiskt. Ja. Oh. Nej, men alltså, jag tyckte väl när man väl såg honom också så kändes det som att det finns en publik för det här. Ja, och den växte faktiskt för mig också. Så var nära, vi hade tippat i alla fall ganska nära där. Jag fick ju sån här Bruce Springsteen-vibbar. Oj, okej. Okay. Ja, det är inte dåligt. Nej, det är inte dåligt, men samtidigt är det ju inte min musik. Men jag förstår att det gick bra för den. Och han fick sällskap av Annika Vicky Halder som blev då trea med Light. Ja, den växte också jättemycket. Den var väl den som växte mest. Det blev väl lite av en schlagerchock. Ja, det var det verkligen. 3 minuter gjorde allt, 1 minut var räckte inte. Och så en intervju med henne när hon pratade om det här, att hon har blivit utsatt för sin vikt och allt vad det var. Det gjorde att man kände med den här tjejen. Och det var... Låten växte också. Vi har lite för lite sådana här låtar i år. Ja, för jag tycker det var en lite pampig ballad. Ja, det ska inte föraktas. Nej. Framförallt Eurovision skulle jag vilja säga. Det behövs hon verkligen i år. Det hade kunnat gå bra för henne. Det tror jag. Om hon hamnar där. Que sera med vad heter det? Medina. Ja.
Vad ska jag säga om det? Du gissade på den till final, gjorde du? Det gjorde jag i och för sig. Och det gick ju bra. Min gissning gick in, men det är ju inget... Alltså, jag tycker inte att det är så himla speciellt. Nej, jag förstår ju att den går bra. Jag var ju rädd för det, men det är fortfarande inte min favorit. Kommer aldrig bli, men, den går du att lyssna på och ha lite kul till. Ja, det gör den. Det är en partydänga. Ja. Liksom. Det låter som det skulle kunna vara en låt till ett fotbolls-VM. Ja. Eller något sånt där. Det skulle passa jättebra. Verkligen. Ja, faktiskt. Men vann... Ja, det var ju, den här deltävlingen. Det var ju självklart våra favoriter, Marcus Martinus, Unforgettable. De är oförglömliga. Ja, det gjorde de. Och det är inte liksom, det var den mest minnesvärda numret den här kvällen. Ja, det var Så himla fantastiskt tycker inte jag det är. Men våra åsikter går isär. Ja, nej, jag tycker den är bäst i år faktiskt. Ja. Och det är kul. Kul, så vi skickar två norrmän och Melina till final i Stockholm. Ja, nästa vecka. Ja, precis. 9 mars. Men vi måste ju prata om finalkval också. Ja, vad roligt. Det gör vi. Ja, finalkval var det också då. Och detta är ju då någonting som att vi kan kanske förpassa till historien. Vad tycker du, Harry? Ja, redan efter första gången. Ja, alltså jag förstår inte grejen. Alltså det som det är så tydligt här var ju att båda de låtarna som tävlade i deltävling 5 gick till final från final. Oh. Det var Light med Annika Vicky Halder och sen var det då Back to My Roots med Jay Smith. De gick båda till final från finalkvalet. Yeah. Alla andra artister som var i finalkvalet, vi har Scarlett, vi har Gunilla Persson, Ella Lindström, Dear Sarah, Albin Tingvall, de hade ju åkt till Karlstad i onödan. Ja, i onödan, ja. Nej, de satt ju där och det var väl kul att de var där och så, men jag tycker det är ju tydligt att de hade gjort en algoritm kring det här, hur mycket poäng de skulle ha. Det var ju väldigt mycket uträkning kring det. Oj! Ja, okay. för att det inte skulle bli så. Men nu blev det så i alla fall. Det blev så, Och det är klart att när man sitter där med sin app och ska rösta så röstar man på det man precis har sett. Ja, för det är starkast intryck då. Ja. Men det som jag förvånade över var ju, som du säkert, att Fröken Snusk med Unga och Fria kom på samma poängtal som han Jay Smith. Ja, och så vann ju han på att han hade fått mest röster igår kväll. Han har fått flest röster, tror jag. Men hon har ju klart mycket mer lyssningar på Spotify. Ja, hon är ju nummer 1 på Spotify. Ja, det är konstigt. Men... Nej, men det är jättekonstigt. Det finns ingen rim och reson i detta. Det här, jag skulle vilja utklassa det här. Trams. Ja, det kommer inte tillbaka. Nej, det får jag hoppas att det inte gör. Och jag vill inte ha någon andra chansen med duell. Det vill jag absolut inte ha. Nej, det är nästan värre. Skicka nu ett meddelande till Sveriges Television. Gör 4 deltävlingar. 2 låtar går till final, 2 går till vad man nu vill kalla det, finalkval. Det spelar ingen roll. Ja. Och sen gör man ett riktigt finalkval. Alltså ett vanligt program med 8 bidrag då som får tävla om 2 platser. Ja, precis. Ja. Eller ha fler, kanske ha 7 eller 8 bidrag i varje deltävling i alla fall. Eller gör det lite tuffare liksom. Ja. Det blir liksom... Jag kan skicka ett sånt brev till Klagomuren på tv. Ja, men skicka in det. Ja. Vi ser hur det går. Nej, men det här, jag förstår det inte. Det är ju inte kärnfysik det här handlar. Nej. Jag gillar ju att de har någonting som är... Oh. Att man kan... Tävlingen pågår i evigheter, så tycker jag att det är kul att de har någonting man kan fånga upp bidrag som kanske kan växa och sådär. Det har ju faktiskt hänt att bidrag som kommer från andra chansen på den tiden av har vunnit på livsåren. Har du gjort det? Ja, det är, vad heter han? All Because of You. Ja, den är Robin. Ja, Robin Stjernberg. Nej, men det har ju hänt. Men det här konceptet, det får de stoppa i malpåse och glömma det där. Jo, det tror jag. Jag har läst tidningarna nu, så de har fått väldigt mycket kritik. Ja, och det tycker med all rätt. Med all rätt. Ja. Vi kommer ju analysera hela Mello 2024 när den är över sen. Ja. Men finalkvalet, det dömer vi ut nu med en gång. Ja, det gör vi. Vi lämnar det bakom oss. Det var deltävling 5. Nästa stopp är... Lite Friends Arena, det är Strawberry Arena. Ja, det är bara det namnet. Vi får ju med cringe och bara skrika. Men det är väl han Storålens hotellkedja. Strawberry Arena. Ja, kom igen liksom. Jag gillar du inte Jugobar? Nej, men alltså hans hotellkedja heter ju Strawberry. Ja, jag bara, vad är det för löjligt namn? Ja. Nej,
bort med det låter som liksom ja han har producerat fruktjuice eller ja, eller kanske yoghurt eller kläder till och med men ja. inte nej. Ja, det är en annan, helt annan diskussion. Vi lämnar i alla fall deltävlingarna bakom oss och går mot finalen. Ja. Och så får vi se hur detta går. Nästa vecka så ses vi igen. Ja, det gör vi och vi tackar er för att ni har lyssnat på oss. Ja, ha det bra nu. Ha det gott, vi hörs. Hej.